Välkomna till Närbild. Ikväll har vi Gustav Skarsgård här. Och vi har en publik med intelligenta frågor. Vi börjar där. Jag heter Shemäng och jag undrar om du föredrar teater eller film. Dels som skådespelare och dels som åskådare. Som åskådare uppskattar jag i 99 fall av 100 film. För att det är så sällan teater blir riktigt bra, tycker jag. Det är väldigt svårt att göra bra teater. Och, så nej, då måste jag nog svara film. Som skådespelare så har jag väldigt svårt att välja. Jag är jätteglad att jag får göra båda. Och ofta så hamnar jag i något sorts gräset är grönare på andra sidan läget. När jag håller på med film så längtar jag till scenen och tvärtom. Men om man säger så här, teaterskådespeleriet tycker jag är, för mig i alla fall, liksom, det är grunden. Det är där jag har, vad ska jag säga, det är där jag har utvecklats mest. Liksom. Det är en annan grej att stå liksom, x antal timmar inför en publik och hålla en roll och så vidare. Men filmskådespeleriet är väldigt kul på det sättet att det är väldigt omväxlande. Man kommer väldigt nära den fiktiva situationen. Du får sitta på hästen med svärdet och så vidare. På teaterscenen får man lösa det på andra sätt. Och sen så är det kul också på film. Det är lite mer så här detektivarbete på något sätt. Man filmar inte kronologiskt. Man filmar liksom sista scenen först och det är helt omkullkastat. Så då måste man vara väldigt väl förberedd. Och redan första dagen så ska du gå in och sätta karaktären. På teater får du jobba i flera månader och hitta fram. Så du måste vara otroligt förberedd. Och jag tycker om att göra det för förarbetet också. Nästa. Jag heter Viktor. Vilken av alla dina filmer var roligast att göra? Svårt. Jag vet inte. Vilken var jobbigast då? Jag vet inte heller. Det är så olika grejer. Det kan vara jobbigt och roligt på olika sätt. Det kan vara roligt på det där pojkdrömsättet. Sen kan det vara väldigt kul när man känner att man får sväng på en scen och man bara kan lira ordentligt. Och sen kan det vara jobbigt på olika sätt också. Dels att en scen inte funkar. Man bara, vad är problemet? Är den dåligt skriven eller är jag dålig? Och allting bara stannar upp och det kan bli jättejobbigt. Och sen så kan det vara jobbigt på det sättet att man håller på att frysa fötterna av sig. Eller att man är blöt och kall eller svettas ihjäl och så här. Så det är olika. Är det någon film som du tycker har varit så pass dålig så att du önskar att du inte hade gjort den? Nej. Nej, faktiskt inte. Kan önska att jag själv hade gjort saker annorlunda. Så här, men nej, det är ingen sån som jag ångrar eller skäms för. Det är skönt. Det är jätteskönt. Jag heter Nils. Jag tyckte att Fredrik fokuserar mycket på just din filmkarriär. Så jag hade precis samma fråga här som flickan före mig. Det här med teatern. Jag har sett dig några gånger på Dramaten. Jag tycker att du är en väldigt duktig teaterskådespelare. Tack. Och jag tänkte fråga dig då om du har något nytt på gång på Dramaten eller någon annan scen här i Stockholm. Ja. Och sen tänkte jag också fråga om du har någon drömroll. Då börjar jag med första frågan. Jag håller nu på att spela Den allvarsamma leken på Stadsteatern. Som vi hade premiär på i våras. Som förlängdes nu till mitten på november. Så där har vi 17 föreställningar kvar. Så vi kan komma och titta på. Och det är det roligaste teaterprojektet jag har varit i. Väldigt kul. Drömroll. Ja, alltså det finns ju väldigt mycket bra pjäser. Och det har varierat lite. Jag har alltid velat göra liksom Edmund i Långdagsfärd mot natt och Hamlet såklart. Det är en fantastisk roll. Det är liksom det klyschigaste svaret, men det är ingen slump. Det är en fantastisk roll. Nu är jag inte alls lika sugen på den längre. Jag tyckte att det vore kul att ha gjort den för några år sedan. Det är alltid liksom 35-åringar och uppåt som gör Hamlet. Det hade varit kul att göra när man var ung. Och han är 19 bast eller vad han ska vara. Det hade varit kul att gjort den när man var närmare den åldern. Folk fegar ur där. Man sätter ingen 20-åring som Hamlet. Sen, nej, jag har ingen riktig drömroll nu som jag känner att den där måste jag göra. Utan, men det är lite ungefär som att fråga någon så här, beskriv hur din drömperson du vill träffa är. Man kan liksom inte ha en uppfattning om en människa förrän man väl har lärt känna den. Och det är lite samma grej med en ny karaktär. Jag kan inte veta förrän jag gör den, så att säga. Vad den är eller vad den för mig eller vart jag för den och så vidare.
Vad känns som den största utmaningen om du får välja? Är det att spela någon av de riktigt stora klassikerna, alltså Shakespeare eller Strindberg? Eller är det att få något riktigt maffigt nyskrivet manus av Alltså, en ung, modern Den författare? stora utmaningen med att göra någon av klassikerna är att göra det bra. Och inte bara att jag ska göra mitt jobb bra, utan att det ska vara någonting som är bra och tillgängligt för alla, för en publik som inte är nödvändigtvis en skolad teaterpublik som går dit för att klappa sig själva på axeln och att de går på Dramaten och känner sig duktiga. Liksom. Och så blir det ofta, tycker jag, tyvärr på teater. Man sitter där och ingen vill vara på scen, ingen vill sitta i salongen. Man bara, vad fan gör vi här? Så kan det kännas ibland. Och, så att utmaningen med om man ska göra en klassisk pjäs är att få den så pass angelägen. Och det behöver inte vara att man ska, liksom, männen ska spela kvinnor eller att liksom, man ska ha en svart Hamlet. Det behöver inte vara det, utan att hitta någonting i det som gör att det blir så pass bra och intressant att titta på. Det är en stor utmaning i det. Tack. Marcus, mindre allvarliga grejer då. Hur bestämde ni hur gay du skulle vara i Patrik 1,5? Jo, men det snackade vi verkligen om. Det är en bra fråga. Jag la an en ganska gay ton redan på provfilmningen, tycker jag. Ella tycker fortfarande, regissören då, hon tycker fortfarande inte att jag är särskilt gay i filmen. Jag tycker att jag är gay i filmen. Så att hon är så här, hon får liksom höra från folk så här, men vad bra att han verkligen var så här bögig. Hon är så här, men han är ju inte så hon har fortfarande inte riktigt fattat vad jag gjorde där. Men jag tyckte att han skulle vara ganska gay. Inte för att det skulle bli klyschigt, utan för att jag tyckte att han skulle vara en människa där man nog känner så här, men han är nog bög liksom. Ja, hej. Kalle. Jo, du har ju flera syskon. Och jag vet att flera är skådespelare. Men har du någon i släkten som inte är i den här branschen och som har opponerat sig mot att det finns skådisar, och vad tycker du om det i så fall? Och som har opponerat sig mot det? Ja, eller som har ifrågasatt eller har haft en annan... Jag känner ju på det. många folk från scenskolan och kollegor och så vidare där att bli skådespelare är att göra ett enormt uppror mot den naturliga ordningen i släkten. Så är det uppenbarligen inte i mitt fall. Utan det hade nog varit ett uppror om jag hade blivit frireligiös och typ blivit revisor och flyttat till Närke. Det hade varit liksom, då hade folk gått i taket. Familjens svarta får. Ja, då hade jag varit familjens svarta får. Och jag övervägde det, men jag kom fram till att nej, det är inte jag. All right, har vi något mer? Nej. Då rundar vi av. Tack så hemskt mycket. Tack Gustav Skarsgård. Tack. Tack Fredrik.